Hej och välkommen till den här presentationen som är en fördjupning av historisk källhantering. och I den här presentationen kommer jag gå igenom den så kallade vidgade källkritiken. Det här är alltså en fördjupning av källhantering och och det innebär att tycker man att det här med att hantera käll, källkritiska kriterier och sånt är svårt då behöver man kanske inte behärska det jag går igenom här. Jag tror ändå att det är bra att känna till. Det är ett viktigt komplement till det man brukar kalla för den klassiska källkritiken. Men jag ska gå igenom vad det här handlar om och så får vi se hur det fungerar. Och då kan vi ju ställa sig frågan, då vidgad källkritik? Ja, alltså den här klassiska källkritiken med närhet, beroende, tendens och äkthet, det är absolut en nödvändig del i historisk källhantering. Men den är inte heltäckande och den är inte heller helt tillräcklig för att fånga in de saker man behöver fundera över när man jobbar med historiska källor. Och det jag har tagit som hjälp här för att visa på andra aspekter av det källkritiska begreppet i historia, det är en svensk historiker, Maria Ågren, och och hennes då vidgade källkritik, det finns en referens där för den som är intresserad av det. Det Ågren har gjort i den här artikeln är just att försöka lägga till saker och ting som historiker också gör med historiska källor. Och det kan vara bra att känna till ifall man själv ska hantera historiska källor. Okej, vad går den här vidgade källkritiken ut på då? Det första att lägga märke till det är att den inte på något sätt ersätter klassisk källkritik utan det här är ett, just en, vidgning, en utvidgning där man lägger till ytterligare saker. Så i den här tanken om hur man hanterar källor så finns de här klassiska källkritiska kriterierna. Äkthet, närhet, beroende och tendens. Och de kan man sammanfatta då under begreppet trovärdighet. De hjälper till att etablera eller bestämma en källas trovärdighet. Men det här är inte det enda man behöver göra när man jobbar med historiska källor, att avgöra är källan trovärdig eller inte. Utan man behöver också fundera på andra saker med hur den här källan hänger ihop med allting runt omkring Och här kommer då några ytterligare källkritiska begrepp. Nämligen synlighet, vikt och den som på sätt och vis kanske är knepigast, självkritik. Och jag kommer att gå igenom de här eh, en i taget för att förklara vad det handlar om och här tar jag hjälp av vad Maria Ågren skriver. Vi börjar med synlighet. Det här är frågan om, egentligen grundfrågan, vad syns i källan och vad syns inte? Så här skriver Maria Ågren att till exempel så tenderar sånt som staten har haft anledning att intressera sig för att bli mer synligt i källorna än det som staten inte brytt sig om. Följaktligen finns det stora mängder av källor vilka vittnar om statens skatteuttag och beskattningsambitioner men endast bristfälliga och fragmentariska källor om kvinnors arbete i äldre tider. Och Det här är liksom kärnan i synlighetskriteriet, att fundera över vad, vad visar egentligen källan, vad, vad syns i den? kan handla om vilka som kommer till tals och så vidare, men också att fundera på vilka är då som inte syns? Synlighetskriteriet hjälper oss att ringa in det här som man ofta brukar tala om som att segrarna skriver historien. När vi läser om historiska krig och erövringar så är det påfallande ofta från segrarens sida som vi har källor. För de vann och då är det de som har skrivit om det i efterhand och valt vilket perspektiv det visas ifrån. Och det där fångas in med synlighetskriteriet. Men också just det här med vilka människor är det som syns? Att i synlighet i äldre tid så är det framförallt samhällets elit. Det är kungar, det är generaler, det är politiker som framförallt lämnar synliga spår efter sig som då ger oss källor. Och ju längre liksom ner i samhället vi kommer desto svårare blir det att få grepp om människor. Och det Ågren pekar på i det här citatet är ju just detta av skälen till varför det är så jäkla mycket män i historien. Ja, det handlar ju inte om att män historiskt sett har varit många, många, många fler än kvinnor utan det handlar om att män historiskt sett har varit de som har haft den politiska och militära makten och därför framförallt är det de som har producerat källor och lämnat det efter sig medan det är mycket svårare att greppa eh, kvinnor. Det betyder inte att det är omöjligt men det är svårare. Och det här handlar alltså om att fundera över, okej, okay, just det här, vad visar källan i relation till allting annat? Och här brukar ju historiker använda begreppet kontext, alltså sammanhang. Vad vet vi om det historiska sammanhanget runt om källan? Och när vi sätter in det Lite fundera på källan som en pusselbit i ett pussel och fundera på vad passar den här in? Vad bidrar den med? Och så. Där är vi inne på just synlighetskriteriet. Och just det här om vad som syns och inte syns så ger Maria Ågren några bra saker att komma ihåg runt synlighetskriteriet. Lite som minnesregler, att allt i samhället är inte lika synligt i källorna. Lite det jag var inne på. Och att det är sällan slumpen som avgör vad som syns och vad som inte syns. Utan här spelar samhälleliga maktförhållanden in. Ofta ser vi dem med makt, vi har svårare att se dem som inte hade så mycket makt. Naturligtvis kan slumpen spela roll också, det finns alltid olyckor som förstör källor och sådant. Men sen också en sista här. Av det faktum att något inte syns i källorna kan man inte dra slutsatsen att det inte alls har förekommit. Och det här är kanske särskilt viktigt att komma ihåg när man stöter på, vad vet jag, det skulle kunna vara att man läser källor som handlar om slaveri och sådant. Och då kan man ju konstatera utifrån de källorna att, att det finns väldigt många som liksom ja, tycker det är helt självklart på kanske 16-1700-talet med slaveri. Betyder det att alla på den tiden tyckte att det var okej okay med slaveri? Ah, det kan vi inte dra slutsatsen. Det kanske absolut fanns de som tyckte att det var dåligt och var emot det. Men har de inte lämnat några källor så vet vi ju inte. Det här handlar om ja, vad kan vi dra för slutsatser av att någonting syns? Ja, vi kan inte dra slutsats att det faktiskt syns och uppenbarligen finns vid den tiden. Men vi kan inte säkert säga att det som inte syns inte har funnits. Kanske lite knepigt att greppa men i alla fall. Jag ska försöka ta ett exempel. På det här med synlighetskriteriet. Här har vi en historisk källa. Det är en tidningsartikel som argumenterar emot kvinnors rösträtt. Den här publicerades i en svensk dagstidning 1913. Och det här kan man naturligtvis tillämpa alla klassiska källkritiska kriterier på. Men här tänker jag just att försöka tillämpa synlighetskriteriet. Vad är det som syns i den här artikeln? Jo, vi har en skribent som argumenterar emot kvinnlig rösträtt. Och då kan man fråga sig, ja, vad är det som syns då? Ja, hur rösträttsmotståndare argumenterade. Här har vi en motståndare till kvinnlig rösträtt. Vad har han för argument för att säga att nej, kvinnor ska inte ha rösträtt. Vad är det som inte syns då? Ja, det finns ju massa saker som inte syns naturligtvis, men några som jag kommer att tänka på är de här. Vi ser inte hur artikeln togs emot. Det vill säga tyckte folk, att, folk som läste det här att det var bra det den här mannen skrev eller tyckte de att det var dåligt? Blev de övertygade om att ja, kvinnor ska nog inte ha rösträtt? Eller var det tvärtom så att de reagerade mot det här och tyckte att skribenten hade fel? Ja, det ser vi ju inte i den här artikeln. Vi ser heller inte hur rösträttsförespråkare, sådana som tyckte att kvinnor skulle ha rösträtt hur de bemätte hans argument utan vi ser ju bara hans argumentation. Vi ser heller inte hur de då som, som blev liksom måltavlan här, kvinnor som vid den här tiden kämpade för att få rösträtt. Inte alla men, men många kvinnor kämpade för att få rösträtt. Vi, vi får inte se hur de upplevde det här att kanske köpa en dagstidning och Stöta på en artikel som talar om för dem att nej, ni ska inte ha samma rättigheter som männen. Hur upplever man det? Ja, det kommer ju inte fram i detta. Så det finns ganska mycket saker som inte syns. Och det här är ju sånt man kan få syn på <här> genom att fundera utifrån de här frågorna som har med synlighetskriteriet att göra. Sen har vi viktkriteriet. Det här är en rätt viktig del av källkritik och det handlar om källans relevans och representativitet i förhållande till den fråga jag försöker besvara. Så här skriver Maria Ågren. Vi vill och behöver få veta om ett fenomen är vanligt, centralt och betydelsefullt eller om det är ovanligt, udda och perifert. Vi behöver kort sagt veta om fenomenet är viktigt eller inte för besvarandet av vår fråga. Och det här kan man ju fundera över. Hur, hur avgör man om någonting man stöter på i en källa är vanligt, centralt och betydelsefullt eller inte? Ja, ett sätt är återigen det här att fundera på sammanhanget, kontexten. På så sätt så påminner vikten om. Viktkriteriet om synlighetskriteriet. Men kanske mest tydligt blir viktkriteriet just i det här med att okej, okay, men, men om vi hittar någonting i en källa. Går det att se att samma saker finns i andra källor? Alltså kan vi förstärka eller försvaga det här vi ser i en källa genom att jämföra med andra källor som antingen bekräftar eller säger källan. Och jag ska återkomma till mitt exempel här med tidningsartikeln, debattartikeln emot kvinnlig rösträtt. Om vi då använder viktkriteriet på denna. Ja, då är ju frågan hur representativ är den här tidningsartikeln? Eh, med andra ord var det fler som tyckte som den här skribenten? Och höll med honom och framförde samma typ av argument? Eller var den här skribenten ensam om sina åsikter? När man ställer de här frågorna, då tror jag att det blir tydligt att viktkriteriet inte är jättelätt att använda på en enda källa. Det är något vi behöver ha med i bakhuvudet så att vi inte övervärderar den här källan och tänker att så här tänkte alla år 1913. Men, men bara utifrån källan så är det svårt att säkert besvara den här typen av frågor som har med källans vikt att göra. Det går ändå att säga någonting skulle jag säga och det är det här är en tidningsartikel, alltså det är en debattartikel publicerad i en tidning. Det innebär att det finns en, tidnings, eller fanns vid den tiden, en tidningsredaktion som tog emot den här debattartikeln och tyckte att den var rimligt vettig att publicera. Det vill säga skribenten har fått publicera sina åsikter. Det säger någonting. Det säger att det här är inte en helt galen åsikt vid den här tiden. För då skulle förmodligen tidningen, tidningsredaktionen sagt nej, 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 det där kan vi inte riktigt tänka oss att publicera. Men eftersom den har publicerats så är det rimligt att anta att tidningsredaktionen tänkte att jo, men det här kan intressera våra läsare och kanske och vi har några läsare som håller med om det här. Säkert några som inte håller med också. Men i alla fall. Mycket längre än så kommer vi nog inte på en enskild källa. Utan som sagt, ska vi verkligen jobba med viktkriteriet då behöver vi hitta fler källor som visar hur utbredd eller hur udda den här åsikten var. Sen har vi då den sista punkten som Maria Ågren tar upp. Det hon kallar för självkritik. Och det här är ett försök att fånga det problemet att källor alltid behöver tolkas. Och ja, eh, vi har ja, såna som Maria Ågren själv som är historiker. Absolut, men hon är också människa. Jag är också människa. Eh, du som läser den här kursen är också människa. Och det här innebär, det att vi är människor innebär att vi bär med oss olika uppfattningar, värderingar, fördomar och annat som kan påverka hur vi tolkar de här källorna. Men Maria Ågren skriver så här om självkritik den självkritik som forskaren behöver är förstås insikten om att det vi förmår se och förstå av det förgångna inte enbart begränsas av källornas skevhet och fragmentariska bevarandegrad. Det begränsas även av oss själva, av brister i vår beläsenhet och slutledningsförmåga, i vår fantasi och mänskliga erfarenhet. Vi måste vara medvetna om att Både att källan i sig är begränsad och ger en viss bild av något men att när vi tolkar källan så blir tolkningen inte bara beroende av källan utan också av oss själva och våra styrkor och svagheter som vi bär med oss. Jag ska försöka ge ett enkelt exempel på det här, återigen utifrån vår källa. Den här debattartikeln. Tittar på den och tar del av den här debattartikeln mot kvinnlig rösträtt. Då händer något ganska direkt för mig. För det är nämligen så att den här artikeln stämmer inte med mina värderingar. Jag tycker att det är ganska självklart att kvinnor ska ha rösträtt. Förhoppningsvis håller de allra flesta med mig i nutiden. Men den här artikeln går ju rakt emot det. Och där kan det tänkbart bli ett problem. Alltså att jag just därför att den här går rakt emot mina värderingar. Att jag liksom ja, avfärdar när Jag tycker den här är jättekonstig. Sådana konstiga idéer kan man ta. Det här måste ju varit knäpp. Den här mannen som skrev det. Och då avfärdar jag ju den här källan som unik, udda och icke representativ. Det är möjligt att den är unik och icke-representativ men det ska ju inte jag avgöra utifrån mina känslor för den. Utan där måste jag ju just använda sånt som viktkriterier att fundera på men, men hur ser det ut runt omkring eh, den här källan? Går det att avgöra på något sätt om den var helt unik för sin tid eller om den kanske faktiskt var ganska representativ? Då arbetar jag just med, med mina egna värderingar och försöker se till att de inte kommer in och färgar min tolkning av den här källan Allt för mycket. Men jag måste ju också tänka på det här ifall jag ska använda den här källan och skriva något. Jag kanske ska göra ett arbete om debatten runt kvinnlig rösträtt på 1910-talet. Och då behöver jag ju var medveten om mina egna värderingar runt detta och vara kanske lite försiktig med hur jag skriver runt det här så att det inte blir att jag håller på att sabla ner den här källan bara för att jag inte tycker om värderingarna i den utan jag får försöka sätta den i ett sammanhang och se att det här kanske var en vanlig åsikt på den här tiden Ja, vad, vad, vad var då grunden för varför tyckte människor på det här sättet? Då kan jag kanske komma lite närmare någon slags historisk kunskap om ja, men hur kommer det sig att det fanns människor som den här skribenten som tyckte att nej, kvinnlig rösträtt, det är ingenting vi ska ha. Så sammanfattningsvis den här vidgade källkritiken. Så de här två kriterierna synlighet och vikt. Det är väldigt viktiga aspekter av hur vi hanterar källor. Om vi inte har med dem så finns det risken att vi inte riktigt lyckas tolka källorna på ett rimligt sätt. För båda de handlar på olika sätt om hur den källa vi använder eller de källor vi använder hänger ihop med samhället är runt omkring. Det här kontexten, sammanhanget. Hur såg det ut? Vad visar källan? Vad visar källan inte? Hur, hur vanlig och, och viktig var just den här saken som vi ser i källan? och så. Och även om vi kanske inte alltid kan, särskilt det är viktkriterier, kanske vi inte alltid kan göra en fullständig undersökning så är det bra att vi har det i bakhuvudet i alla fall så att vi inte drar allt för långtgående slutsatser åt det ena eller det andra hållet när vi jobbar med källor. Det här med självkritik är också viktigt att ha med. Men särskilt så kommer det in när du gör egna självständiga arbeten. Det kan vara fördjupningsarbete, gymnasiearbete, komvuxarbete eller uppsatser på universitet och högskola. Då blir självkritiken väldigt central just det här med ja, men vad har jag själv tagit med, hur färgar jag tolkningen av källorna och så. Och det är ju just det här finns det ju en allmän medvetenhet om att så här fungerar vi människor, att vi måste vara medvetna om det och jobba med det när vi försöker hålla på med någonting som ska närma sig vetenskaplig kunskap eller historisk kunskap eller så. Och det är bland annat därför som man i olika typer, sånt som både på gymnasiearbete och universitetsuppsatser, att man just behöver fundera mycket över hur har jag gått tillväga? Så kallade metodbeskrivningen för att man ska liksom försöka säkra att man inte bara eh, lagt på sina värderingar utan någon fundering på. Hur det påverkar ens arbete. Där är jag klar med den här presentationen. Tack för att du har lyssnat.